Okej, då kommer vi till den här stunden då när jag ska berätta lite om vårt nya affärsområde som vi lanserade den 1 april i år som heter Adtech Automation. Jag kommer berätta lite, från lite utifrån lite olika perspektiv då. Men jag börjar med Market Drivers. Jag vet inte riktigt vad det heter på svenska men ni förstår kanske vad jag menar. Olika eh, saker som händer på marknaden som påverkar oss på ett positivt sätt för vår framtida tillväxt. Det finns ett antal olika saker. Eh, när vi pratar om automation då är det lätt att prata om industriell automation. Det kan, kärt barn, många namn. Factory automation skulle man kunna kalla det här för också. Hur, hur stor är den marknaden? Det är en väldigt stor marknad. Det är det jag vill visa med den här bilden. Det, det är 2000 miljarder SEK globalt. Eh, det här var ett par år sedan. Eh, men marknaden ökar hela tiden så den växer med ungefär 6,5% per år och så kommer det att gå upp till uppskattningsvis 3200 miljarder SEK 2024. Så har vi ett antal stora aktörer här på marknaden. Siemens är marknadsledare enligt den här, här bedömningen. Men jag tänkte bara visa på några större aktörer där ute. Och mest för att visa att de, vilken fin tillväxt de har haft de senaste åren och vilken fin lönsamhet de har. Uh, B&R Industrial Automation de förvärvades av ABB och ni ser att uh, värderingen av bolaget är, är, är bra. Det är höga värderingar på de här bolagen och de har fin tillväxt och en bra evig marginal. Uh, ja, jag behöver inte, det, det, det är mest för att visa det. Sen vill jag väl också visa det att av de här två, tre vi nämner här. Det är inte så att vi konkurrerar med alla dem. För vi är våra, har våra nischverksamheter där ute och jobbar i lite mindre, väldigt nischad skala. Så att ofta är vi samarbetspartner med de här. Rockwell och Piab till exempel. Det är två stora leverantörer till oss som vi jobbar med ut mot våra kunder. Och, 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 ja, och så vidare och, och ibland är de kunder till oss också, så vi samarbetar med dem. Men det är en marknad som växer och den är stor och det finns mycket för oss att göra här. Industri 4.0, det tror jag många av er har hört talas om. Det pratar man väldigt mycket om just nu. Den fjärde industriella revolutionen. Och det innebär väl egentligen kort sagt, den har hållit på en stund men det är nu det verkligen börjar hända saker skulle jag säga. Det, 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 och vad är, är då Industri 4.0? Kort uttryckt, det innebär att allt fler produktionsmaskiner och så vidare, allting blir uppkopplat. Internet of things och allt det här som ni har. Så, så det, det är helt nya miljöer som skapas där ute och det är inte bara Eh, fabriker och så vidare utan det kan även vara infrastrukturellt smarta städer och så vidare. Vi kommer tillbaka till det lite grann här sen. Så det är en viktig drivande faktor för oss där vi är med. Eh, smart manufacturing på samma tema det också lite ingår i det här med industri 4.0. Eh, där vi ser väldigt mycket hållbara så att säga, affärsmöjligheter. affärsmöjligheter med högt hållbarhetsvärde ska jag säga. Eh, för Smart Manufacturing kommer ju innebära mer och mer att man kan flytta hem produktion från lågkostnadsländer till mer lokal tillverkning. Här har vi en hel del att erbjuda inom de här områdena och det kommer jag tillbaka till. Men det är inte bara Industri 4.0 och smarta fabriker utan det är som sagt även smarta städer kommer nu här. Eh, Internet of things överhuvudtaget så det är väldigt mycket faktiskt infrastruktur. Vi har kallat det för smart infrastruktur. Nu pratar man om smart är the buzzword just nu. Det alla pratar om smart everything, säger vi. Men infrastruktur är väldigt intressant för oss, för att här har vi eh, ja, energi, grön energi, vi har vattenavlopp, eh, vi har vägtunnlar till exempel och smarta städer. Och här är då exempel på olika erbjudanden som vi har in mot de här marknaderna. Inbyggda datorer, industriellt Ethernet, cybersäkerhet och olika sensorlösningar. Jag kommer tillbaks lite mer till det sen. 5G, det är in i sin början än så länge och, och, och vem vet när utrullningen kommer ske helt och hållet. Många bedömer är att, att de här stora installationerna kommer om ett par, tre år eller någonting sånt. När de väl kommer så kommer det driva väldigt mycket fiberläggning på olika sätt. Med tanke på uppbyggnaden av 5G. Så det, och även industriellt Ethernet kommer in i det här med stora tillväxtmöjligheter. Så det finns ett antal väldigt spännande möjligheter på marknaden för oss. Och det är väl också därför vi har skapat det här nya affärsområdet som det har vuxit fram. Det är att leverera på den här industriella utvecklingen som vi ser just nu. Och som sagt, som jag var inne på, affärsmöjligheter med högt hållbarhetsvärde. Eh, sen är det också så faktiskt att automation, eh, det blir ganska spetsigt när vi går ut och pratar med om vi ska attrahera nya talanger eller göra nya förvärv. Så blir det en ganska lockande faktor för många av de bolag vi spetsar in oss på. Så, så det, det ger ett lite mera värde ofta i de diskussionerna. Eh, men lite mer om hur vi ser ut idag och hur vi har kommit hit så att säga de senaste åren. Vi har haft en stark tillväxt, Jag tror Niklas pratade förut om det, här och det känner ni säkert många till. Vi har en målsättning att fördubbla vårt resultat, vår ebitda, på fem års tid. Här har vi faktiskt, om vi ser i backspegeln, då, det här affärsområdet har faktiskt nästan tredubblat ebitda på tre år. istället. Så att vi har haft en väldigt bra, vi ser, ser att det är en bra tillväxttakt här. Ehm. Och här kommer vi då in på lite mer hur, hur de olika områdena inom automation ser ut. Det, det är ju då ett antal olika teknologiområden som vi kallar det för. Motion and drives, som är väldigt mycket rörelsemekanik och motordrifter. Det här har vi haft under lång tid i Adtech. Och så har vi tyckt att det är ett väldigt fint område, vi har bra tillväxt och så vidare. Så därför har vi velat förvärva fler bolag där. Men varje gång vi letar efter ett bolag här så har vi hittat ett bolag här istället. Så, det har blivit så, för det hör ihop på något sätt. Och det, det, den här, här, här har det vuxit väldigt kraftigt inom det som är mer intelligensen bakom automationssystem och så vidare. Och där har vi inbyggda datorer, vi har industriella nätverk, sensorer, visionprodukter och så vidare. Och även fiberoptisk kommunikation, då, där vi har fiberoptikkomponenter och lösningar för kommunikationsnätverk. Så det är väldigt mycket fiber, alltså fiberkabelläggning till exempel. Då. Och fiber kommer fortsätta byggas på flera olika geografier och vi är just nu är inne på ett antal olika geografier som jag kommer in på sen igen. Men resan vi har gjort här bara för att visa och det, jag tänker det är lite typiskt för Edtech också hur vi jobbar och hur vi skalar upp vår verksamhet. För automation då, 2007, nu går jag tillbaka 12 år i tiden. Då hade vi fyra bolag i automation med en total omsättning på 30 miljoner euro. Och vi jobbade ju som ni ser bara i ett av de här teknologiområdena vi pratar om här. Själv satt jag som VD på det här bolaget då, Aratron, på den tiden. Och vi hade, jag hade tre systerbolag som vi jobbade tätt tillsammans med på Nordenbas. Eh, men i och med den här förvärvstakten och började att vi utvecklade så så... Det här är egentligen första positionen. Vi förvärvade en grupp av bolag som heter Metric Industrial. Eh, 2007 var det. Som ju då är inne lite i bägge de här teknologiområdena. Så det var första positionen och utifrån det så växer det vidare. Vi får nya kontakter, nya nätverk och så vidare. Så sen har det fortsatt på det. Här gör vi först då ett väldigt fint förvärv i Motion and Drives. Men sen har det fortsatt väldigt mycket i de här två nya teknologiområdena. Med olika förvärv då, olika tider. Så jag ska droppa fram här nu då så att ni ser. Här ser vi också en förflyttning av ett bolag som då går från vårt gamla motion and drive som man säger så och kompletterar med industriell IT och sensorer. Förvärvar ytterligare två bolag i Sverige. Ytterligare ett bolag som är följd av de kontakterna vi fick här uppe så kände de sensorbolaget i Danmark och så förvärvade vi dem. Och I det här läget så står vi väldigt starkt rustade med inom, inom automation i Norden. Så då tog vi steget vidare via andra nya kontakter och förvärvade ett bolag i, i Holland, Benelux. Eh, fibersystem i Sverige och sen ytterligare ett litet bolag i UK. För att då i år förvärva Omnirey i Schweiz och Team i Danmark. Så att under den här 12-årsperioden så har vi gått från fyra bolag till cirka 20. Och med en omsättningsförändring då från 30 miljoner euro till ja, 200 miljoner euro, ska jag säga. Ungefär. 200 miljoner euro ska det vara. 2019. Och, eh, ja, så att det, det är väl ett litet sådär, Man kan skala på olika sätt. Vi kan skala teknologiområden eh, nya teknologiområden och geografier. Det är väl de sätten, det var det du beskrev också förut Niklas. Okej, okay. lite om våra kunder och applikationer. Eh, vi är väldigt mycket, engineering industry, det för, mycket, för oss handlar mycket om industriell automation, factory automation och allt vad det är för någonting. Så det är det största området, det är ungefär en tredjedel av vår försäljning. Sen har vi en ganska bra spridning, några tioprocentare här på data och telekom, process och medical och healthcare som gör att vi liksom jämnar ut det hela lite grann. Vi har, som ligger i olika faser konjunktursmässigt och så vidare. Ett exempel, en av våra största kunder i affärsområdet som vi har sålt till under många många år är Tetra Pak. Jag tror Niklas har haft den på ett hundratal presentationer troligtvis tidigare också. Men de finns där och jag tänkte berätta lite mer hur vi jobbar med dem. Vi säljer väldigt mycket produkter in mot deras förpackningsmaskiner. Och förpackningsmaskiner, det här är den snabbaste maskinen i världen som tillverkar den här typen av tetrapackförpackningar som ni alla känner till. kommer i princip in ett pappersark i ena änden och så viks det och limmas och har sig in, in i den här maskinen och så kommer ut en färdig förpackning i andra änden. Och här har vi då ett exempel på en produkt som vi levererar. Det ser inte mycket ut för världen kanske men, men det här är ett typexempel då på en kuggrem som är specialbearbetad i väldigt speciella material. Där då kunden ringer till oss från konstruktions, från ritbordet så att säga. de ringer oss, vi behöver er hjälp. Vi behöver vika den här förpackningen och det måste gå rätt fort och det ska ske med hög noggrannhet. Och de hade aldrig kunnat lösa det här tidigare. Då tog vi fram en specialrem väldigt höga toleranser, väldigt speciella material. Så att den här vågar jag nog säga att just den här remmen, konkurrenterna försöker men det finns ingen som har lyckats göra den här på samma sätt som vi har gjort den. Så den är helt kundanpassad för tetrapack. och såna här sitter det väldigt många i tetrapacks maskiner. Så det gör på något sätt att vi vi sitter, vi kokar i köket hos kunden om man säger så då, och verkligen är med på ritbordet. Eh, och en annan sak nu då. Nu, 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 Tetra Pak är maskintillverkare. De kanske inte tillverkar lika många maskiner varje år. så att säga. Men det fina med det här är att vi säljer då reservdelar till Tetra Pak. Så installationsbasen blir ju bara större och större över hela världen. Så reservdelsförsäljningen går nästan per automatik uppåt varje år. Så det blir liksom en, inte en cyklisk företeelse på det sättet. Utan det blir en ganska stabil försäljningsökning hela tiden. Ett exempel mot food industry. Här har vi ett helt annat exempel med en Sandvik som gör självkörande eh, vad ska vi kalla det för, autonomous mining, självkörande såna här gruvmaskiner. Och vad levererar vi där? Vi levererar en sån här som är skräddarsydd för Sandvik och det är en wifi-router. Så här handlar det om kommunikation och det krävs för att då, de här ska vara, kunna vara helt förarlösa så att säga. Så att det styr, allting styrs från kontrollrummet. Så här pratar vi om kommunikation, kommunikationsprodukter. Även här väldigt mycket skräddarsytt, vi konfigurerar och så vidare, så det är mycket, mycket mervärde hela tiden i det vi gör till kunden. Mm. Ja, ytterligare ett exempel på Autonomous Vehicles, det har ni hört talas om nu. Vi säljer ju normalt sett inte till själva bilarna, personbilarna, men den här datorn är skräddarsydd för att testa, såna här, att göra olika test i, i, i bilarna. Och Det som är kul med det här det är att de här har de absolut högsta kraven på kundanpassning och att det ska vara hög kvalitet och så vidare. Så att här får vi vara med för att vi är så pass duktiga som vi är på området. Sista området är ju då just det här med fiberläggningar jag pratade om. Eh, datakom infrastruktur. Eh, och det som är bra med det här nu då, det, det är att vi, vi jobbar ju både i, i, i Sverige, Norge och Danmark men även nu i Tyskland. Eh, vilket gör att vi har en jättefin tillväxtmöjlighet där. för att marknaden har varit lite svajig i Sverige på sistone men det går jättebra för oss i Norge, det går helt okej okay för oss i Danmark och i Tyskland har vi en jättetillväxtpotential. För de är sena tyskarna med att komma igång med saker och ting men när det väl blir något då kommer det igång ordentligt och det är ett stort fibernät som ska byggas där. Så där är vi med. Liten sån här, var kan du hitta oss i en Fabrik, så att säga. Vad finns vi någonstans i en sån här fabrik? Då har vi till exempel sensorer och vision som liksom mäter och tar in olika... Eh, tar bilder och så vidare. Och sen behöver man ju processa det. Då har vi ju industriella datorer för att göra det som sitter med här också. Panel-PC och så vidare. Och Sen behöver det här kanske kom, kunna komma så åt remote access för att kunna se hur det ser ut. Och då har vi då våra kommunikationsprodukter för det. Så en liten bild av hur saker och ting hänger ihop. Framtid för automation Jag vill gå tillbaka till den här bilden lite grann faktiskt. För att, för att det, det jag visade förut är att vi har skalat upp det på teknologiområden. Vi har skalat upp det geografiskt. Nu när vi har det här stora nätverket med bolag istället för de här fyra från början så, så växer ju förvärvslistan ganska exponentiellt faktiskt. För att vi utnyttjar ju alla de här kontakterna vi har. Vi kan ta ett exempel här. Omnirej som vi förvärvade den första april. Så har jag fått säkert 5-10 förvärvstips i Schweiz nu från den VDn där nere. Och det är väldigt mycket så vi jobbar. Det var Niklas inne på förut också. Att det är inte vi som gör allt härifrån. Utan vi använder ju våra duktiga VDar där ute till, till, till att använda deras nätverk också. Så att jag tror att det finns ingen anledning att det här ska sluta här. Utan vi kan växla upp både geografiskt och med nya te kompletterade teknologiområden här. Så, sista bilden då. Hur vi går vidare. Bara sammanfattning. Uppskalningen av affären har jag redan pratat om. Det kan ske både teknologimässigt och via nya geografier. Vi jobbar hela tiden. Det här är en resa vi har gjort. Vi kommer fortsätta med det. Att öka mervärdet i våra lösningar. Det kommer nog bli en hel fler egna lösningar till exempel. Men också bara saker där vi gör någonting. Vi bygger olika moduler och så vidare. Och sen tror vi mycket på det här med, med hållbara affärer, om man säger så, då. Med, med, med högt hållbarhetsvärde. För det har vi, det här smarta fabriker, och vatten och avlopp och green energy. Det finns väldigt mycket bra att göra där. Och det ska vi faktiskt försöka lyfta också till en ny nivå. Så ja, det var lite kort om automation.